Lukas och jag går i Svalövyskolan 2B, luft. Och jag har läst en bok som heter Erik blir en hjälte. Och det börjar med att Erik och hans pappa skulle gå och campa. Så när Eriks pappa skulle lämna husvagnen på ett bra ställe så sa han till Erik, så länge jag sätter husvagnen på ett bra ställe kan du gå och doppa ner fötterna. Så kom en liten baby som var typ 3-2 år. Sen så halkade den lilla bebisen på bryggan. Så fick Erik hoppa ner i vattnet och rädda honom. Och jag lämnade 4 av 5 stjärnor. Hur spännande var den? Det var ganska spännande. Var den? Ja. Var den rolig? Och rolig, ja. Hur var den? Den var ganska bra. Hejdå! Hejdå! Oj, där står Erik som en stor hjälte. Så, hejdå allesammans!